38,1 eller 41,20 eller 41,21. 25 Löser kohonen med inspektionsmetoden kontrollerar ditt svar. Så ska vi titta på A. A där. Så har vi 25. Multiplicerar med Z. Addera med 3. Är lika med 100. Så om vi använder inspektionsmetoden, så vi ska täcka över den här. Så vi täcker över den. Så har jag 25 multiplicerar med någonting i alla fall. Är lika med 100. Och det är 4. Det vill säga Z addera med 3 är lika med 4. Den som jag täckt över är Z addera med 3. Så Z måste vara 1. Vi ska pröva om det är sant. Så har vi 25. Så 3 med 1 addera med 3. Alltså Z är 1 är lika med 100. Så har vi 25 multiplicerar med 4, parenteserna först, är lika med 100. Så har vi 100 är lika med 100. Då är det rätt. Så vi tittar på B. Så har vi 2 multiplicerar med x och 3 med 4 är lika med 10. Om vi täcker över den här i parentesen, den som är x, det är den som vi täcker över. Så har vi 2 multiplicerar med någonting är lika med 10. Och det vet vi att det ska vara 5. Så x och 3 med 4 måste vara 5. Då har vi x är lika med 9. Därför 9 så 3 med 4 är lika med 5. Om vi provar det så har vi 2 multiplicerar med 9 så 3 med 4 är lika med 10. Så 2 multiplicerar med är lika med 10. Med 5 är lika med 10. Så 10 är lika med 10.